Nu befinner jag mig ute i Galtström. Vackert, otroligt vackert är det här, och vattnet forsar lite grann. Jag står och blir en röd, fin liten bagarstuga. Och jag står med Karl-Erik. Ja, välkomna till Galtström. Och som sagt, vad vi har ordnat Galtströmsväder till er idag. Och vi kommer att presentera lite kring Galtström och lite vad det är för tokerier man kan göra rent praktiskt på anläggningen. Det finns alltså ett speciellt Galtströmsväder. Det finns ett speciellt Galtströmsväder, och det går inte överhuvudtaget att hitta det på nätet. Det går inte överhuvudtaget att hitta det på någon nätsida. Inte någonstans gammal gubbe som berättar historia, utan den finns bara. Och den måste upplevas, antar jag. Jo, men nu ska du ställa bra frågor. Och så har jag Birgitta Uppling här också. Hej Birgitta. Hej. Vad är din roll här? Jag är projektledare för ett projekt som har startat under det här året för att utveckla Galtström mer än vad det är idag. Och vi är ju från en väldigt fin plattform. Vi har ju Masugnen, vi har Loke, vi har naturen runt omkring oss. Så att det är bara att titta på mera grejer så att vi kan få en mera upplevelse utav det här. Men det här måste ju också vara någonting som Sundsvallsborna ska åka, och för vi som bor runt omkring och kanske inte just i det här området. Det här är ju ett otroligt smultronställe. Ja, det är väldigt fint smultronställe, och för Sundsvallsborna, och när de har sina gäster, så kan de gärna ta med sig och komma hit och få uppleva det, så att säga, på plats. Karl-Erik, du har jobbat med lite gängdresiner här. Förklara eller berätta lite mer om just det projektet. Ja, jag har hamnat här därför att jag själv har sysslat med dressiner tidigare i en verksamhet i Värmland. Och det gick rätt bra där nere. Och så trodde de till slut att han skulle kunna göra lite här uppe också. Och dressiner, min herre, vad känner du till om det? Det första jag tänkte på, då tänkte jag ju på sådana här som man liksom med ett handtag pumpar sig fram så här. Aha, Edvard Perssons filmer, härligt, på en tralla. Var det Stinsen på Lyckos, tror jag den filmen hette. Men om man vill se det som du beskriver, då ska man faktiskt ta och försöka få SVT att visa Gäst hos verkligheten en gång till. Per Lagerqvist roman filmatiserad med John Elfström som pappan. Då får man se hur det utförs en gång i praktiken. Det var en platta, och då var det en stör. Sen blev det mer och mer, så att säga, teknisk utveckling även på dressinerna. Och dressinerna, det är järnvägens enmans arbetsredskap. Ja, men de här använder man för att förflyttas mellan de olika arbetsplatserna efter järnvägen? Till att börja med, i järnvägshistorien vi fick i Sverige, hade man banvakter som hade en speciell sträcka. Den skulle man bevaka. Och det var inte bara att åka längs sträckan, ta bort lite gräs, slänga undan, kolla, knacka på rälsen att allt fungerade. Man skulle vara på vissa platser vid vissa tidpunkter så att lokförarna kunde kontrollera att du skötte jobbet. Sen fick man allt längre sträckor. Teknologin utvecklas, banvakterna försvinner, och du får istället olika former av arbetslok, arbetsvagnar, som producerades under början och mitten av 1900-talet. Nu är det inte så många dressiner. Nu har det blivit så att säga att det är entusiastbanorna som har tagit hand om det här. Karl-Erik, du kan det här. Det var en fråga det där, ja. Och då får jag svara diplomatiskt. Jag kan det jag kan och icke mera.